Då har vi Stian Kristoffer Solgård. Hej, hej. Du tog över titeln min. Ja, tusen tack. Gratulerar alltså. Fy fan, det följdes rimligt grätt. Ja, det var helt sinnssykt. Det var inte förväntat. Det var en tuff klasse. Väldigt goda motståndare. Det var det. Jag hade ingen placering tänkt för konkurrensen på hur jag tror jag kom till att placera. Så det var helt öppen för min del. Så det gjorde ju att segern följde så mycket bättre. Mm. Så, nej. Men idag till morgon när du vaknar och du, så står man upp, ikke sant? Du ser, man går, det första man gör är att gå i spegeln och se hur det ser ut. Nej, det var ju helt sjukhus då. Jag tryckte ju i mig nästan 1000 gram karbohydrater igår. Igår? Bara på en dag. Oh. Så jag gjorde ju det som kallas force feeding nästan. Jag satt och spiste allt jag kunde. Och det som var att jag körde egentligen inte någon tömming denna uka. Så det var 1000 gram karb uppå karben jag allerede hade. Och vad högt du legat på karben? Jag låg i snitt på 300. Det är mye då. Ja, så jag låg ganska högt hela dieten. Mm. Och så har jag haft någon dagar, en dag i uka där jag har refeedat och gått upp till 450. Men nu hade jag inte haft refeed på 2 veckor. Så körde jag en halv tömming på ett onsdag, torsdag, en liten kort tömming. Och så gick jag upp på fredag och då blåste det på. Så på lördagen då var jag helt. Men så har man hela tiden passat på formen underveis, inte spist utan grund. Och varit väldigt nöjd på saltet, vannintag. Ja. Har du kuttade inte vannet igår eller? Jag kuttade vannet men jag gick och nippa. Ja. Så du har fått i dig lite väske hela tiden? Ja, jag tror jag har max en halv liter sedan igår morges. Ja. Så på 24 timmar har jag väl fått i mig en halv liter tror jag. Ja. Och vad slags karb är det då? Ris då eller så du har fått lite väske innan det? Ja, bara ris. Ja. Massa ris. 1000 gram karb i ris, det är 1,5 kilo eller något? 1,5 kilo med ris eller något sånt. Så det är, och så spist, inte spist grönsaker sista dygnet och bara fokuserat på att få i mig mest möjligt av karben. Ja. Men du ska inte spisa 1 kilo ris idag? Idag blir det inte 1 kilo ris, det blir kanske 1 kilo, jo kanske faktiskt jag spisa sushi. Det blir 1 kilo sushi fort. Det är det som är kosemåltiden nu eller? Ja, jag blev ju 30 igår. Gratulerar Petskud. Så jag fick inte fira 30-årsdagen min igår. Det blev ett glas rödvin på kvällen. Och utom det så hade min kära bokat oss in på hotell i natt. Så vi ska sova på Grand Hotel. Och så ska vi ut och spisa sushi ikväll då. Med ett vännerpar. Så koselig. Den bästa feiringen vi kunde fått egentligen. Mm. Så har jag en svär kaka som står inne i boxen där. Det. Som jag förstod så har alla vänner mina varit med och spleist och lagat ordna ut att jag får den. Så gör. Så jag fick i dag morges. Och vad sker nu från imorgon? Blir det tillbaka till träning och off-season eller ska du köra mer konkurrenser? Nej, alltså nu var ju Arnold som var målet vårt. Det var ju det som var huvudmålet vårt. Så blev ju arbetsplatsen vår stängt. Sats. Och då blev plötsligt borden snudd lite, för då må vi plötsligt, då mister man allt på en måte intäkt hvis man reiser ned. I tillegg til at man går glipp av juleferien, for man må sitte i karantene over jul. Mm. Så, og så er det et redusert stevne, det er ingen expo, ingen publikum. Og da tenkte jeg at hvis jeg først skal stille en gang, så vil jeg ha den ordentlige opplevelsen. Ja. Så da tok vi på fredag en sjefsavgjørelse at vi går for det neste år heller. Ja. Och så ger man sig här så har vi en god off-season för att bygga lite. Mm. För jag ser att jag har lite att bygga. Även om jag är i god form så kan jag lika bli. Ja, du har mycket att gå på sån vektmässigt. Ja, väldigt mycket. För du kan väga 89 eller något? 89, ja. Ja, inte sant. Och nu väger jag 82. Ja. 81,8 idag morgon. 7 kilo muskler, det är. Det är mycket. Det är mycket kött alltså. Det kanske när jag är 50. Ja, inte sant. Nej då, så. Men målet är där och vi jobbar mot det. Mm. Och när var det att stå på scenen utan publiken? Det var väldigt, väldigt rart. Men så är det ju så nu när du står på scenen så försvinner publiken. Ja. I tidigare konferenser och du lägger inte märke till att publiken är där. För det är mörkt i salen, du har så mycket lys. Och du fokuserar så mycket på det du ska göra.
Så egentligen så var det inte sån forskel. Det enda var forskel var att du hörte inte hejarop och du hörte inte klapping. Nej, nettopp. Det var lite samt. Men det föltes lite av detsamma lite ja. Att stå där. Ja, och så var det lite cheap mycket effekt den kamratsliga bro. Ja, ja. Skulle inte säga hilsingen och gratuleringen backstage med de andra. Ja. För det är kämpegod gäng som stod bak där idag. Mm. Så det är nog jag savnar då. Ja. Det är att ta folk i hånden och säga tack för kampen. Så det känner jag. Nå när du går in i off-season igen, har du lagt ut planen som träningsmässigt vad du ska göra? Ska du köra på med det samma du har gjort fram till nå eller blir det någon nya ting? Nej, alltså jag är nog fokuserad på att bygga. Så nu, jag ska gå ganska högt i år, kalorimässigt. Men jag vill ju såklart regulera det. Men nu har vi ju bara hjemmegym att träna på i Bergen. Så det må tas i betraktning. Ja. Så det blir mycket tunga baselöft och sånt. Och då det tillåter kanske att jag kan spisa lite mer. Så får vi se. Ja. Men planen är att bygga på. Jag har fokusområder. Och nästa gång så ska det vara bättre. Alltså. Hur mycket släpper du dig själv upp i vikt? Nu gick jag ju ned 14 kilo. Denna dieten. Så jag kommer säkert att gå upp igen runt där. Ja. Det är där jag plejer stoppa, mitten på 90-talet, då är jag förnöjd. Ja. Så får man se egentligen. Sista gången var 100 så följt var det obehagligt. Ja. Ja, för den kalorimängden du måste spisa då det börjar att ta stopp då, eller? Ja, då börjar det bli mer mat. I fjol så låg jag 4600-4800. Det är mycket. Ja, och det var utan cheat, det var ren mat. Ja. Hvis jag ska ännu högre där, då ska jag, force feeda varje dag. Då måste du dricka mer kalorier. Ja. Så alltså det är tufft, men man får se. Fokus är i alla fall extra. Det har varit de sista 3 veckorna så har jag inte tänkt på något annat än vad jag ska göra när jag kommer off season. Så jag har en plan på hver eneste uke hela nästa år, vad jag ska göra. Ja. Så kommer du ta någon träningsfri nu till att börja med eller är det rätt? Nej, ingenting. Det är rätt tillbaka. Rätt på träning. Ja. Jag hade hoppat att gå på träning idag, men gymmen i Oslo är stängt, så då blir det kanske en uteträning imorgon. Ja. Nej, men kämpegöj att ses igen. Du var helt rå alltså. Tusen tack. Så det var väldigt välförtjänt seger. Tusen tack. Det var otrolig grej, och inte minst det att de spelade birthday-sang för mig. Ja, nettopp. Nyte bursdagen din litt på etterskudd. Det skal jeg gjøre. Kos deg med sushi og kos deg med seieren. Tusen takk. Snakkes vi. Det gjør vi.